så himla lyckliga att vara här ikväll med er. Tack för inbjudan, Johan. Vi ska spela i, kanske nästan en timme. Och jag har loopar, så vi kommer spela in oss själva och så kommer musiken byggas upp. Och ni är välkomna att sjunga med om ni känner igen, eller om ni inte känner igen, mantra texterna från olika traditioner. Och vill ni dansa loss så går det jättebra. Då kör vi! Get the lower sounds we need from the rhythm by slowing down the tape. And the higher sounds by speeding up the tape. And then all we have to do is cut the notes the right length. We can join them together on a loop and listen to them. And then with the higher notes of the rhythm, again we join them together on a loop and play it in synchronization with the first tape. Over this, we can play. Vad är mantran? Amanda svarar. Ett musikaliskt medicinskåp för det mentala, det psyket. Det är otroligt häftigt, så det är därför vi väljer att jobba med mantra. Också för att, att vi gör loopar och mantran är repetitiv. Så det passar utmärkt när man jobbar med loopar. Och här ett exempel. Namo Rengeko. Namo Rengeko. Namo Mantran går in i vårt undermedvetna och switchar från negativitet till positivitet. Det är som en slags switch i vårt undermedvetna. Mantra betyder bokstavligen ett yttrande, ett ljudande. Det är ett ljud eller en stavelse. Är mantrans impulser eller rytmer av medvetandet?
De skapar vibrationer i anden. Modern vetenskap ser också hela tillvaron som efterklang av energi på olika nivåer av vibrationer. Om det finns vibrationer så finns det ljud. Vedisk vetenskap ser på universum och mänsklig existens som en stor sammanslagning av olika nivåer av ljud eller mantran. Bland dessa ljud identifieras några som nyckelljuden för att öppna upp en högre nivå av medvetande inom dig. Detta är logiken bakom den hemliga vetenskapen om mantrayoga. Enligt den vediska traditionen så har alla mantran sitt ursprung i Lord Shiva. Av medkänsla för alla levande varelser i universum lyfte Shiva glatt sin damaro och började spela på den. När han dansade till dess berusande rytm spred sig miljontals ljud på himlen som stjärnor i rymden. Varje gång damarosträngen svepte genom luften skapade den ett ljud. Många andra ljud av olika frekvenser producerades när pärlorna i slutet av strängen träffade damarohuvudena. Shivas dansande händer och fötter skapade också ljud. Hans vajande toviga hårsvans, ljudet av rudraska pärlorna runt hans handleder, glidande kobran runt halsen, varje rörelse födde ett ljud. Och varje ljud var ett mantra som representerade de feminina, maskulina eller neutrala delarna av skapelsen. Från hans öronöglor härstammar Kundalinis frön till alla mantran. Thank you.